Idag ska jag utmana Jennifer, Victor och Joel och se vem av dem som är bäst. Och allt detta gör jag såklart i samarbete med Storytel. För vi har nämligen skrivit en helt ny ljudbokserie som heter Hans Päron. Hans Päron är en serie som handlar om Hans och hans päron. Där de tillsammans utför detektivarbete för att rädda universum. Och för att fira detta har jag satt ihop några utmaningar som har med päron att göra. Ja, ni hör ju, detta kommer bli fantastiskt roligt att se på. Ni kommer alla få göra varje utmaning var för sig. Sen så kommer vi titta på dem här på denna fantastiska TV-apparat. Och sen så kommer jag avgöra vem av er som gjorde utmaningen bäst. Och därefter ge er poäng utifrån vad jag vill. Det här är ett koncept som jag har kommit på. Det finns ingenting som liknar det här konceptet. Alla som tror det är fan dumma i huvudet. Nu kör vi igång första utmaningen. Det är ju så bäst test. Ja, det är verkligen. Oh my god, alltså ni respekterar inte mig. Här har jag riggat hela studion jättefint. Ser ni ens den där kristallen? Har ni någonsin sett en så stor kristall förut? Titta inte på den. Den första utmaningen har jag valt att kalla Hitta päronet, för att hylla päronserien som vi skrivit för Storytel. Det är Victor som är först ut. Ja, Victor. Shit, det är Victor. Oj. Oj. Oh. Du ska på snabbast tid hitta päronet. Vänd blad. Du får bara använda dig av ledtråd för att hitta päronet. Om du rör päronet innan blir du diskad. Här kommer första ledtråden. Bakom en vägg, så skön. Likt det som växer från frön. Va? Det finns ett päron här. Det finns ett till päron. Det finns ju för fan ett till päron. Det finns ett till päron här. Det är också ljusat här, så det är, här är ju något mer. Vad är det? Ah! Filmar du? Vad fan? Här till det, jag tror. Okej, bra. Han framför så underbar, om du bara visste vad han har. Fråga snällt så du kanske får en till det, trots sen är du klar. Snälla, Ara, kan få en till det, trots. Men, vad fan? På en pall framför står det du söker. Ta päronet och du är säker. Det här går ju asbra ju. Det går ju väldigt bra. Bra! Ja, bra. Ja, ja, ja. Jag har satt det på fan varenda en. Ser du? Bam. Wow, Victor. Jag var lite nöjd där, för jag trodde det fanns ett päron bakom greenscreenen. Ja. Men det var för att jag inte Men det var ju kanske lite så här. Jag märker att jag hade ju kanske stavat lite fel där på första lappen. Med hjälp av ledtråd. Jag vill bara poängtera ut att så här. Viktor sprang ändå förbi det där brevet där, liksom, så att vi bara minns det. Jag letade efter ett päron. Jag tänkte att det skulle finnas ett päron där bakom, men det fanns ett annat päron. Ja, det var ju väldigt straightforward, Viktor. Du följde ju bara ledtrådarna. Jag tyckte inte, det var inte så mycket liksom... Det var ingen show. Det var ingen finess liksom. Vadå finess? Ja, men alltså det var ju du... Jo, då ska jag klä ut mig till Batman eller? Nej, men jag kände att... Vinner jag ska klä ut mig till Batman eller? Tyst! Nu går vi vidare. Joel? Ja? Hitta päronet. Ja, det är ju hittat sedan. Tiden börjar nu. Okej, det är hittat. Klart. Vänd blad. Du får bara använda dig av ledtråd. Om du rör päronet innan det blir diskat, här kommer första ledtråden. Bakom en vägg så skön lik det du växer från frön. Det måste ju vara greenscreenen. Och här är det något! Nu ska vi se. Han framför så underbar. Du bara visste vad han har. Fråga snällt så kanske du får en till ledtråd sen är du klar. Har du ledtråden? Kan jag få en ledtråd, Ara? Är det snällt? Snälla, Ara. Skulle jag kunna få en liten ledtråd? Ah, nice! På en pall framför står det du söker. Ta päron din och du är säker. Så nu får jag ju ta päronen. Nu får jag ju ta päronen. Svara då! Nu tar jag det. Nu! Klarar jag det? Men då, det var exakt samma sak som jag gjorde. Ja, jag gick ju inte förbi brevet då, så att säga. Jag gick ju liksom inte förbi. Jag tog det. Kameramannen behövde ju intervina. Han behövde ju säga att du måste be snällt. Jag tyckte ändå ledtråden var ju ganska tydlig med att du behövde be snällt. Det du stör dig på, Emil, är att jag gör uppdraget för bra. Jag stör mig på att du gör ju exakt på ett sätt som vi redan... Vi har ju precis sett Victor göra det exakt sådär. Emil, det du sa i början av den här videon var vi ska se av vem som är bäst av Joel, Jennifer och Victor. Och jag var bättre än Victor på det här. Alltså man får ju ett poäng för att hitta päronet snabbast, men sen så kan man ju få bonuspoäng för flärd. Okej. Okay. bra, det här borde vi vetat. Men okej, okay, då kör vi. Ja, Jennifer, nu är det din tur. Jajamän. Har du någonting att säga till ditt försvar? Jag tycker vi håller fast i den här grejen med att det är kul om det är lite annorlunda. Ett päron. Du ska snabbast tid hitta päronet. Det är ju, jag vann nu ju. Eller?
Jaha, det var mer. Du får bara använda dig av ledtråd för att hitta päronet. Om du rör päronet innan blir du diskad. Här kommer första ledtråden. Men vad fan? Ägg, Jennifer! Ja, fast det... Åh, herregud, kom jag inte längre än sådär. Jag hittade ju päronet. Ska jag må då säga att Jennifer, hon hittade päronet. Alltså man kan ju bara utgå från de instruktionerna som man har läst. Fast Emil, exakt. Emil, det är inte det här som är uppgiften. Du går emot uppgiften. Om jag vill att inte läsa en regel i lagboken, då kan man ju inte liksom hålla mig ansvarig för det. Jo, det är väl sagt det man kan. Men vänta, så du vill att vi ska göra det dåligt och misslyckas? Jennifers bidrag var en uppfriskande fläkt i sammanhanget. Men det är inte någon jäkla liksom så här, det är inte någon så här idolprestation. Jag vill bara säga att Hans Päron, den kritikerosande scenen som vi har skrivit för Storytel, den är väldigt oväntad. Det händer oväntat att de bryter mot reglerna hela tiden. Victor, du tog 1 minut och 21 sekunder på dig. Joel, 1 minut och 16 sekunder. Boja! Men Jennifer, bonuspoäng, uppfriskande. Ja. Tack. Victor, bonuspoäng för att du inte behövde be kameramannen om hjälp. Ja, så jag har 3 poäng. Joel, bonuspoäng för snabbast. Okej, så vad har jag för poäng? Du har 4 poäng. Nu går vi vidare till nästa tävling. För precis som i Hans Päron så står vi aldrig still. Vi rör oss alltid framåt. Detektivarbetet måste slutföras. Vi måste komma framåt. Nästa tävling. Utmaning med det. Det här är utmaningen med Majs kontroll. Typ bäst i testa. Vad viskas de? Det här känns jobbigt. Okej, av erfarenhet så vet jag att man typ inte får röra vid någonting, för då kan man ju bli diskad. Ett brev. Jag tar och läser det. Få in päronet i hålet. Du ska på kortast tid få in päronet i denna vas. Du får använda dig av vilka redskap du vill, men päronet ska inte skadas. I den här vasen. Är vi säkra på att det är den här vasen eller i någon annan jävla vas? För det känns som att det skulle kunna vara en lurendrejare. Finns det någon mer vas någonstans? Är det den här? Kortast tid möjligt. Alltså, det är ju väldigt lätt att få in det i vasen om jag sönder den. Åh, jävlar. Okej, här, kolla. Åh, fy fan, det känns... Tar emot att ha sönder någonting. Vad i helvete? Ja. Men vad fan? Tada! Det där är ju godkänt. Alltså jag vill säga så här, det där är inte att få in päronet i vasen. Den är inte i vasen, den är på den krakade vasen. Såg du inte att jag la sen vasen över? Det är inte vad jag, i. Det var seamless. Det var som att liksom den här var hel hela tiden. Alltså sen så liksom i vilken form vasen är i. Men själva grejen var ju att du skulle få in det i ett hål. Det där var ju inget hål. Men just det var ju en hög med glas. Men det var väl att man inte fick förstöra päronet. Men man fick väl förstöra vasen. Men du fick inte in det i vasen. Nej. Päronet in i hålet, det var inte det som stod på lappen. På lappen stod det in i fasen. Jag är 100% på att det stod i hålet. Få in päronet i hålet. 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 Men allt handlar ju också om hur det har gått för de andra. Om de mot all förmodan har presterat ännu sämre än vad det där var, då var ju du bäst till mig. Varför håller du på att dricka vatten? Va? Kör. Nu kör vi vidare. Viktors tur. Spänning. Få in päronet i hålet. Du ska på kortast tid få in päronet i denna vas. Du får använda dig av vilka redskap du vill, men päronet får inte skadas. Päronet ska in i den här vasen, men jag får inte skada päronet. Det är det du säger. Det är omöjligt. Jag måste ju deformera päronet på något sätt för att få in den i den här vasen. Jag ska få in päronet i vasen. Det implicerar ju att vasen måste vara hel också, för jag kan ju sönder vasen. Men ifall jag sönder den och lägger ner päronet på den, då är inte päronet i vasen. Det är roligare. Det är roligare. Ifall jag... Sådär, ja. Kom igen. Nej, den har fastnat. Du har misslyckats. Jag tänkte att så länge man får in förbi den stora delen, förbi själva bottennäcken, så hade det varit fine. Nej, jag kan inte få upp den heller. Kanske jag kan... Åh, nej. Oj. Åh, fy fan. Så jag. Get in there. Så. Ja. Det där var det enda sättet att lösa det på. Det går inte att få in det. Vasen måste vara hel och päronet. Det går inte. Va? Uppgiften var att päronet skulle vara helt.
vasen, vad det var i för state när uppgiften var klar. Det var oväsentligt. Alltså det står ju klart tydligt att päronet ska in genom hålet. Men, du fick men, ju bara in, nej, Joel! Nej, så här står det. Över titeln, päronet i hålet. Sen kommer det under en titel som är helt motsägande mot det. Hålet nämns aldrig igen. Men det står ju, få in päronet i hålet, du ska få in päronet i vasen. Ja. Och sen, du, ja, så, ska... vad har det med hål att göra? Det har ju ett hål! Viktor förstörde päronet, jag gjorde inte det. Men jag är väldigt intresserad av att se hur Jennifer löste uppgiften. Mm. Du ska på kortast tid få in päronet i denna vas, men päronet får inte skadas. Nej men, fan! Ah, ja. Det går ju inte. Det är ju för tjockt för att kunna liksom... Vänta, vi ska försöka glida det. Jag har den enda som fixar det här. Mm. Men du har inte släckt, jag har inte kommit till slutet. Eller? Liksom, glider. Nu ska vi se. Men jag vet inte varför jag trodde att det där skulle gå. Nu har jag bara ett kladdigt päron. Kanske bara ha sönder vasen. Våld. Oh my god, jävlar! Ja, nu blir det våld. Så. Det här gillar jag, Jennifer. Mm. Det här känns mycket lovande. Ja. Ja, men det här gör inget. Nej, vad gör du? Det måste. Men det tar för lång tid. Nej, ja. Nej. Kolla. Eller? Superklint! Wow, wow, wow! Nej. Men vi har sönder den lite till. Ja, bra. Så. Ah, nu! Jag är klar. Jag gjorde det. Ja, alltså, där. Lika bra som mig. Lika det bra. Det kunde inte vatt cleanare. Lika bra. Du fuskar. Du hade sönder vasen. Va? Jennifer fick in sitt päron i hålet helt. Alltså det finns ingen skillnad mellan mig och Jennifer. Det finns väldigt stor skillnad. Joel, det där är ett fysiskt hål. Den är inte krossad, det är ju ett hål. Jag vill säga att ingen klarade det helt perfekt. Det som jag hade tyckt var bäst är ju bara in med päronet rätt in i vasen. Jo, men det går ju inte. Nej, men jag sa ju, alltså, okej. Jennifer var ju utan tvekan bäst. Yeah! Och är den som får 3 poäng. Ja! Men, både Viktor och Joel, ni gjorde ju saker som gjorde mig lite... Jag ska ha mer än Viktor. Får jag? Ni båda... Jag ska mer. Vill du ha minuspoäng? Om du bara är tyst så kanske du ser att det här kanske är bra för dig. Ni båda gjorde saker som gjorde mig besviken. Joel, du hade sönder vasen. Det gjorde mig riktigt besviken när jag såg den fina fina vasen gå i tusentals bitar. Men Viktor, du gjorde någonting som gjorde mig ännu mer besviken. Det stod tydligt på pappret att päronet inte fick skadas. Det stod aldrig att vasen inte fick skadas. Därför så kommer du tyvärr på sista plats. Joel, 2 poäng. Jag gjorde 3 poäng. Varför? Ingen anledning. Nej, men Joel, okay, alltså, det stod ingenstans att man Joel, inte fick ha Joel, sönder vasen. Jag, titta på mig. Alltså, du tycker att du presterade bättre än Jennifer. Men minst lika bra. Men det går inte så. Det är ju 3-2-1. En ska ju få 3 poäng. Jag ska 3. Varför då? Men du tycker alltså att din... Fucking god, det är fint. Hon gjorde exakt samma sak jag. Nej. Vasen råkade hålla lite bättre, ja. Så ställningen är ju nu, Jennifer, 5 poäng. Joel, ja han fick minus där. Va? Du fick ju minuspoäng för det, så det var så mycket tjafs. Och Viktor, en ärofylld 4-poängare. Men nu har det varit väldigt mycket päroninspirerade tävlingar. För det här är ju ändå i samarbete med Storytel för att fylla den kritikerosande, tror jag i alla fall, en ljudbokserie som vi har skrivit. Den ljudbokserien heter Hans Päron. Den innehåller ju väldigt mycket ord. Eller hur? Om det inte är sant så säg det nu. Alltså, den innehåller... Om det inte är sant så säg det nu, då vill jag höra er tala upp nu. Jag gjorde berättarrösten och det var väldigt, väldigt mycket ord. Ja. Mm. Och när man lyssnar på en ljudbok, vad är det absolut viktigaste? Mycket ord. Nej! Nej! Absolut inte. Det viktigaste är att man inte stakar sig. Jag vill inte ha någon stak! Jag vill att det ska gå fort fram så att ljudboken tar slut så jag kan sätta på nästa avsnitt för att höra nästa fantastiska historia. Därför så är nästa utmaning finalen eller någon gång. Glosläsning. Stakar ni er, då är ni ute. Stakar du dig precis där? Du stakar det där. Du tog om det där, så du stakar det. Jag tog om det. Stakar inte. Stakar. Ja, så man får ta om det. Nej. Det kommer dyka upp ett ord på skärmen. Ja. Men det är inte bara för er att läsa ordet, utan ni måste läsa det baklänges. Är det ett enda minsta stak eller ett enda minsta tvek, då är ni ute. Okej. Okay. Och jag vill bara säga att det är ju det här som avgör. Så första ordet vill jag att Viktor ska säga. Andra ordet Joel. Tredje ordet Jennifer. Och sen Viktor, Joel, Jennifer.
Dinets. Dlägg. Ja, det var inte fel. Är det verkligen... Dlägg. Ja, dlägg. Du sa dlägg. Men Viktor stakade sig i sådana fall dlägg. Också. Nej, jag sa ändå rätt. Jag tänkte och jag sa långsamt, men du sa dlägg. Ja, jag känner att det är gränsfall där. Jo, du går vidare nu, men du har varning. Nej, han sa ju men fel. Han sa ju dlägg. Men jag stakade mig inte! Nej, men det var fel. Han blir så arg. Precis, jag blir jättearg. Så att kör vidare. Nu vill jag ha lite högre tempo här. Gräf. Norräp. Nröjp. Ja, det är nästan där. Artsäcke. Nej, fan! Jag gjorde fel en gång. Ute, ja, men, Jennifer. Oh, jag är ledsen, God. Men det var... Joel gjorde fel också innan. Jag hade typ sagt det på samma ord. Artsäcke. Ja, jag vet inte hur man hade sagt det. Jennifer, du var ju tyvärr ute. Grötamma. Det där hade jag kunnat. Det är tvek! Det var tvek. Jag är ledsen Joel, det ska vara direkt. När man läser... Aha, det var inte... Det när man läser en ljudbok, det måste ta sig framåt okay, hela tiden. Nej, men lägg av nu! Du måste bara köra ju! Men så nu Viktor, nu måste du sätta nästa ord, för annars har du lika mycket poäng som de andra. Oh my god. Irafas. Nej. Det är godkänt. Nej! Jo, det är godkänt. Det är vilket betyder att det är Viktor som har vunnit utmaningen! Nej! Jo! Han har vunnit utmaningen! Ja, man tackar! Här får du päronet från Hans Päron. Ljudbokserien som vi har skrivit i Storytel som man kan lyssna på nu. Det är fem helt otroliga avsnitt som handlar om Hans och Hans Päron och deras kamp mot mysterium som endast kan lösas med detektivarbete. Det är jag, Viktor och Joel som har skrivit dem och vi har läst in dem och de finns nu på Storytel. Och de är ljudlagda! Jennifer, vad tycker du om ljudbokserien? Jag tycker den är otroligt bra. Det är en fantastisk historia. Hur blev päronet levande? Det finns inga päron. Det är en fejktitel. Det finns inga päron i den. Nej. Det är... Eller? Nej. Vadå nej? Till vad? Det är inte så det är. Inte... Men... Hur kommer päronet till liv, Jennifer? Det blev uppätet som ett äpple, eller? Det blev ätet som ett äpple. Tror du själv på det? Nej, jag vet inte.